Då testar vi igen då. Vi ska se om man har någon på gång här. Ja, ja. Ja. Nej. Ja. Är ni lyckliga nu då, eller? Jajamän, det är vi. Och det är vi, absolut. Ja, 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 ja. Wow. Det vart ju lite, lite tuffare än vad ni trodde. Ja, man trodde. Det berodde ju på att det hände en liten fadäs, en liten olycka. Så vi vart stoppade på sista. Så vi, i och med att jag har sjuksyran här med mig, så var vi tvungna att stanna och kolla om de behövde hjälp. Det fanns ingen, vi uppfattade ingen okej-skylt. Och det var några tjejer som gjorde kurs. Ja. Att man, då ska man stanna. Mm. Ja. Tradition. Ja, det är viktigt. Ja, det är viktigt. Ja, ja. Ja, men Sevius, han har ju gasat bra ändå. Han åker som fan med kutryggen. Han. Ja, ja. Undrar om det är en 164 i botten på den där kutryggen. Ja, jag vet inte. Det är en jävla kul PV i alla fall. Ja, och Kim Sevius, det är Kim Sevius. Den jäveln, han kan gasa. Ja, han har alltid kunnat. Ja, oja, det är inte, ingenting att tveka på. Utan, nej. Ja, men vi hade ju en liten tanke, vad kommer hända nu? Nej, det här gänget som är födda som ni, när de är borta, vad kommer hända? Ja, kommer det här RFM-gänget kunna kliva fram, de som åker fort idag? Kommer de kunna göra det här lika roligt? Då har de slut på pengar när de kommer hit, när de är så här gamla. Då är de blacka, vet du. Nej, vi får se. Ja, ja. Om man inte börjar samla på gamla oklar. Ja, det skulle vara det då. Ja. Ja. Det är klart att de kommer. Ja. Absolut. Ja, får vi hoppas det. Ja. Ja, ja. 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 Ja, vi säger väl tack för i år då. Och sen säger vi lycka till nästa år. Tack så mycket. För det blir väl ett år till, eller vad säger du? Tack. Ja. Man säger ju varje år att nej, nu var sista gången. Sen står man ju där om någon vecka och så börjar man på att fundera igen. Ja, det är bra det igen. Tack, ja. Jan och Maria. Ja, tack så jättemycket.